Campusplan 2030 med projektägare Rickard Norén. Halvvägs in mot Campusplan 2030 så tycker jag vi har åstadkommit väldigt mycket bra saker. Det som är unikt skulle jag säga, det är att vi har nu skapat en miljö som lever och har mer energi, som är enklare att mötas i. Där vi har kommit ifrån det här långa korridorerna med massa singelkontor och gått mer mot det här flexibla. Där man kan välja någonting som passar en individuellt i stunden. Och jag känner själv att när vi går in här nu efter hösten så tror jag att vi kommer vara ett levande campus med mer rörelse och mer energi. Nya kontorsmiljöerna är i gröna och beigea nyanser inramade av grönska. Så fort nya miljöer blir färdiga så hittar man någonting nytt, någonting spännande, och jag gillar att röra mig mycket i de miljöerna där det är lite så här mötesfokus och ljust och härligt, och där jag kanske ofta landar mellan olika möten. Det mest utmanande egentligen har varit att bygga om ett campus samtidigt som det faktiskt också ska fungera och verksamheten ska vara igång. Jag tycker vi har lyckats väldigt bra med att skapa de här temporära arbetsmiljöerna som också kanske andats lite vad vi är på väg mot. Jag tror många kanske har undervärderat hur stort projekt det här är. Få allting på plats och klaffa med alla tidplaner och helt enkelt att projektet ska märkas så lite som möjligt. Det har varit en stor utmaning. Rickard sätter sig vid studiemiljö, öppnar sin dator. Framåt nu så tänker jag att nu ska vi få låta oss landa lite grann. Komma in och känna hur blir det här, hur blir upplevelsen. Det tar lite tid att hitta sig själv i nya miljöer och bygga nya rutiner. Så det tycker jag är viktigt att vi inte bara springer fram och går vidare utan nu utvärderar och får en känsla för vad vi behöver skruva, vad vi behöver justera inför nästa steg. Sen är det också så att vi måste säkerställa att vi har de ekonomiska förutsättningarna innan vi kan gå vidare. Ett 30-tal vita klotlampor på höga stolpar står i rondell utanför entré. Och sen lite längre fram här så kommer vi i projektet jobba med att göra en mer strukturerad utvärdering. Vi kommer också börja lite grann med den exteriöra utvecklingen för att jobba med hur campuset möter staden och att vi blir den här kunskapsstaden där högskolan är en tydlig aktör. Tittar vi på den exteriöra utvecklingen så har vi väl delat upp den kanske i någon form av både långsiktigt och kortsiktigt perspektiv. Och det man kommer märka framförallt här nu, det är att vi kommer jobba med att skapa mer mötesytor kan man väl säga, men där man kan sitta och vara runt vårt campus. Så att mer bord och mer bänkar, mer grönt. Vi kommer också jobba en hel del med att försöka skapa ett tydligare stråk ner mot torget. Vi kommer jobba med belysning för att lysa upp vårt campus och skapa ökad trygghetskänsla. Vi kommer skapa förutsättningar för att kunna ta cykeln till campus och ha ett lite tryggare alternativ för parkering. Vi över Göta älv och Trollhättan. Alltså samverkan har varit väldigt viktig, och det är ju också kanske ett av högskolans profilområde, att vi gör inte saker enskilt utan vi gör det tillsammans. Så staden framför allt givetvis som också äger vårt campus som vi är hyresgäster i. De har ju varit otroligt viktiga, inte bara för den utveckling som sker internt men kanske framför allt det som sker utåt, och där vi också tittar nu på att skapa en mer samverkansfokuserad miljö både inne och ute. Jag tror att under det här projektet så tror jag många har uppskattat att sitta mer tillsammans. Jag tror att mycket mer team- och gruppfokus, det har blivit tydligt. Jag tror att man kanske kan förvänta sig att fler kommer att söka sig till just miljöer där man kan sitta med kollegor. Och kanske vi får som sagt skruva och justera utifrån de lärdomarna vi har gjort och skapa förutsättningar för det. Rickard Norén är även biträdande högskoledirektör. Högskolan Väst, tillsammans förändrar vi.